Men testa. Ja, men den sitter fast. Den får vara där uppe så länge. Så. Ja. Men det kan inte äta. Jo. Nej. Den sitter ju uppe i taket. Nej, det är inte. Oh my god. Alltså jag pissar på mig. Jag är inte att det var något. Det här hela tiden. Jag kommer få jättemycket cancer sen. Kan ni